Jag försökte kamma håret så jag skulle se mer ut som Legard. Men jag tror jag måste mjua lite mer innan jag får hans jawline. Så, det har gått ett tag. 4 månader. För att göra en lång historia kort. Jag försökte ta mitt liv genom att överdosa på sertralintabletter. Varför då? Jo, jag höll på i 3 veckor. Nu tar vi det från början. Så det här började på jullovet. Jag tog en paus med redigeringen och att skapa YouTube-videor efter min 3-dygns-idioter vs King Von-kråkan. Banger. Så istället så satt jag hela jullovet och spelade. Vet du vad? Gamla Hjalmar kan få ta det här. Jag blev distraherad av att spela Dark Souls 1, Dark Souls 2, Bloodborne, Dark Souls 3, Splinter Cell Pandora Tomorrow, Splinter Cell Chaos Theory, Sekiro, Castlevania, Dead Cells, Broforce, Minecraft och Term. Jag menar, kom igen, har du sett bättre memes som spel? Men, jag vet vad du undrar. Hjalmar, äger du Splinter Cell Trilogy till PlayStation 3? Det där segmentet som ni såg kommer från videon som jag höll på att skapa efter jullovet. Se om jag kan hitta filen här. Här, Fear and Hunger råmaterial. Den har gått förlorad. Det var meningen att den skulle fortsätta. Den var inspelad precis efter som vi hade spelat in det andra contentet. Där jag, Adam och Viggo nyss hade slagits mot King Von. Så jag startade inspelningen på nytt. Och det som hände sen var att någonting i inspelningsprogrammet gick fel. Man kunde inte höra min röst överhuvudtaget. Man kunde höra Viggo Alons vackra röster och spelet helt perfekt. Men jag var helt mutad. Och jag hade ingen aning om det till vi spelade in. Eller jag hade någon aning. Först när jag spelade in avsnitt 7 med Adam. Då märkte jag efter när jag testade lyssna på inspelningen att man hörde mig men inte Adam. Så någonting gick fel där. Men när jag väl satte in det i redigeringsprogrammet. Då fanns alla ljudfiler där. Så avsnitt 7 gick ju helt perfekt. Så det som hände då var att flera avsnitts värde av content, säkert typ 4 avsnitt om inte mer, säkert mer. Ja, man kunde inte höra mig överhuvudtaget. Men jag gav inte upp. Jag spenderade åtminstone 3 veckor med att försöka få den här videon att fungera. Jag gjorde timelapses där jag gjorde voice-overs på vad vi gjorde, vad vi hade planerat och vad vi höll på att göra. Ja, vi höll på att göra jättemycket saker. Vi skulle till och med rädda Legard i det här avsnittet. Det finns till och med på thumbnailen som jag gjorde innan jag märkte att videon inte gick alls. För att förklara vad som gick snett. Jag hade redigerat hela videon. Efter det, när jag skulle rendera videon, så gjorde jag ett litet misstag. Jag hade redan redigerat lite av footaget sen innan för att justera längden, så jag klippte ut alla segment där vi bara sitter tysta eller ingenting händer. Renderade det råmaterialet, sen la jag in den videon i det som skulle bli slutprojektet där jag la in alla memes och sånt. Det råmaterialet hette Fear and Hunger råmaterial. När jag skulle rendera den färdiga videon, då döpte jag den till Fear and Hunger råmaterial. Ni kanske redan fattar vad som skulle gå fel. Det som hände sen eller som jag tror hände sen, var att när videon renderades så bytte den ut råmaterialet till den här nya videon. Men sen fanns inte råmaterialet. Så det som hände sen i färdiga videon var att det bara blev en helt vit skärm. Allt Fear and Hunger content, allt råmaterial, det var bara borta. Det hade försvunnit, det fanns inte längre på datorn. Jag fattade först inte vad som hade gått fel. Så jag hade en jättemånga chatter med ChatGPT där jag försökte komma fram till vad i helvete hade hänt. Jag fick jättemycket panik. Jag mådde skit av det. Jag var hemma från skolan.
När videon börjar bli jävligt tråkig, nu spelar vi lite Fear and Hunger 2. Så om ni såg i det meme-segmentet som jag hade redigerat till den scrappade videon, så sa jag där i slutet att jag har spelat en hel del Termina på sistone. Typ 80 timmar har jag spelat Termina. Och många av de timmarna, det var under tiden som jag överdoserade på sertralinet. Så du kan beskriva det att jag spelade Termina medan jag var hög. Om du undrar så spelade jag som Osa, men nu ska vi spela som Abella. Nu vi lär oss Electronics. Nice. Åh, kolla, det är en nudist. Va? Oh, jag har aldrig sågat av hans huvud tidigare. Nu ska jag lyssna på lite musik. Vill ni veta vad för musik jag alltid vill lyssna på när jag spelar Termina? Depeche Mode. Det är jäkla roligt att han heter Perkele. Känns som att de flesta som spelar här som inte kan finska eller svenska inte fattar det skämtet. Eller skämt och skämt. Men jag kommer ihåg rätt när jag gjorde lite små research på det, så betydde Perkele någonting i stil med blixt och dunder. Och för att jag dödade Jantern och searchade, då började jag med en Kassara. Det är nice, då har jag ett extra vapen. Mitt mål är att alla ska överleva. Se hur det går. Så fun fact, första gången jag någonsin såg Fear and Hunger eller Fear and Hunger 2, det var ju när, jag sa det här i avsnitt 1 av Fear and Hunger, att jag kollade på när Adam spelade det här. Det här var min första taste där jag såg vad Fear and Hunger var för någonting. Man var slattertasken ute. Sylvian har ingen användning för. Det gick verkligen bara kattspy med bajs. Vad var det? Det var en torsdag morgon. Jag satt och spelade Near Replicant. Asbra spel, rekommenderar det. Och sen gick jag upp till övervåningen för att försöka bli klar med det här en gång för alla. Försökte hitta vad som problemet var. Jag laddade ner något program så jag kunde söka ner förlorade videofiler. Tills efter ett tag så kom ChatGPT fram till att det finns absolut ingenting man kan göra. Den videofilen är borta för all framtid. Jag fick så mycket panik i det ögonblicket att jag bestämde mig direkt att jag behöver ta livet av mig. Jag har varit deprimerad jättelänge och haft jättemånga självmordstankar jättelänge. Men det här kom som en så stor chock när jag redan mådde så dåligt att jag hade ingen annan riktig försvarsmekanism. Det var inte bara att jag verkligen ville dö var anledningen varför jag tog massvis med sertralin, vilket är en antidepressiv medicin. Det var framförallt bara jag ville att någonting skulle hända. Jag mådde jättedåligt och jag hade ingen aning vad jag skulle göra. Jag ville att någonting skulle hända. Jag ville att jag skulle må bättre. Jag ville att någon skulle märka. Jag ville att jag skulle kunna berätta om det på ett eller annat sätt. Fuck you, Vile! Jag hittade Small Key. Det här var också någonting som Adam gjorde första gången jag kollade på han spelade det här. Vad var det? Vad var det? Vad var det? Okej, snälla säg att jag klarar det här nu. Yes. Ja, det där är så kul. Henrik, jag tycker inte om dig, men du är räddad. Vänta, har den där ens tillräckligt mycket liv för att jag inte ska kunna one-tappa den? Åh my god, jag tappar hälften av mitt liv för ingenting. Good day, beautiful.
Vänta, är det här inte Surikis? Jag vet dödröv så jag behövde inte ens rädda Henrik för det här. Under tiden jag skrev med ChatGPT innan jag fick sista meddelandet jag insåg att allt hopp var borta. Då spelade jag lite Fear and Hunger 2 Termina som Marina faktiskt. Jag mådde inte bra, jag var jättestressad för jag visste inte vad som skulle hända. Och när jag väl fick meddelandet att allt hopp var borta och jag tog alla de tabletterna, typ cirka 30 stycken, det är typ ett halvt paket. Det första som hände var att jag höll på att spy. Men jag gjorde inte det. Jag mådde direkt, fick jätteont i huvudet. Jag fick superont i magen. Jag sprang ut i dörren. Jag sprang några 100 meter ut i skogen. Lyssnade på låten Take Me To Hell. För jag tänkte att jag skulle få en hjärtattack när som helst. Sen gick jag in och satte mig och fortsatte spela Fear and Hunger 2. Jag började se lite konstiga saker då. Jag började bli yr. Jag såg suddigt. Framförallt, det kändes som att jag började se rött. Allting, det var som jag såg ur ett rosa filter. Allting såg rosa ut. Jag tänkte att jag kanske inte ska spela ett ganska groteskt skräckspel nu när jag kommer dö. Så jag tänkte, vad vill jag att mina sista ögonblick skulle bli? Jag ville spela mitt favoritspel, Bloodborne. Jag satte mig framför min PS5 och jag spelade Bloodborne i 5 timmar, något åt det hållet. Och jag mådde faktiskt superbra. Den första effekten av pillerna tror jag började gå över. Jag kunde typ liksom gå på autopilot när jag körde Bloodborne. Jag mådde så bra av det. Jag älskar det spelet. Det är mitt absoluta favoritspel. Anledningen varför vi är här är för att jag tror jag kommer behöva all healing jag kan få om jag ska klara mig i stan. Oh shit. Jag blev rädd. Jag trodde det var någon som var farlig. Jag är Confusion. Jag trodde att Samari skulle vara här. Efter cirka 5 timmar, då var det middag. Vi åt pasta carbonara. Mamma och pappa såg att någonting var fel. Men de trodde att jag hade feber. De var ganska säkra på det faktiskt. Så jag gick upp igen. Satte mig vid datorn. För jag tänkte att det finns en sista sak jag verkligen måste göra. Som jag inte hade gjort på väldigt länge. Och det var att sätta mig vid Discord och prata med mina kompisar. Specifikt Adam och Leo som ni har sett här tidigare. Jag joinade VC. De satt där och precis som jag hade hoppats när jag berättade om det som hade hänt tidigare, de skrattade fan ballarna av sig. Och vid det laget då började jag liksom känna mig riktigt hög. Jag började skaka jättemycket. Mina pupiller var jättestora. De sa att jag skickade ut helt enkelt. Och det gjorde jag. Jag tror delvis av att jag var påverkad, men även att jag var i deras sällskap. Jag blev hur glad som helst. Jag har aldrig varit så glad i hela mitt liv. Jag var i ren extas verkligen. Sen började jag spela Fear and Hunger 2 Termina igen. Och då började jag spela som Osa. Medan i alla fall Adam kollade på min stream, så vitt jag kommer ihåg. Jag kan verkligen inte överdriva det. Jag var hur glad som helst. Jag mådde hur bra som helst då. Jag hade verkligen inga tankar på att jag inte längre ville leva. Jag levde verkligen i stunden. Jag mådde hur bra som helst. Ju längre in på kvällen vi kom så tyckte jag att, när jag berättade lite mer om situationen, jag kunde märka att stämningen blev lite mer dyster. Jag trodde ju att jag skulle dö. Och jag kan tänka mig att det var verkligen inte trevligt att sitta med mig då i WC och prata med mig. Och jag kunde verkligen inte komma på det då. Det var först efter jag insåg hur dumt det var av mig. Jag kan inte prata ur Adam och Leos perspektiv nu, men jag vet att de och några andra blev ganska oroliga för mig. Jag förstår verkligen det. Jag gick sen tog en dusch och när jag kom tillbaka hade de lämnat. Jag förstår det. Jag hade inte heller velat sitta med någon som tror att de kommer dö. Jag fortsätter sen spela Fear and Hunger Termina genom hela natten.
Fuck! Fan! Jag får mer skada än vad jag kan heala. Fuck this shit. Jag går och spelar Rayman. Så för det här nästa segmentet så bestämde jag mig för av någon anledning att skjuta upp inspelningen exakt en månad. Bara för att jag nu ska ha råkat bli sjuk dagen jag hade tänkt göra det här. Hur som helst, jag hade nu tänkt recapa vad som gick igenom mitt huvud under tiden som jag spelade Fear and Hunger 2 hela natten under tiden jag överdosade. Så under de cirka 10 timmarna sträck som jag satt och spelade Fear and Hunger 2 under natten så gjorde jag i princip samma sak om och om igen. Och det var att jag gick från min save i Old Town igenom Tunnel 7 här, igenom klakerna och gjorde pusslet om och om igen. Fan, det där är en callback till den natten där jag körde heads på varenda kista och varenda kista var tails. Jag vet inte varför, men jag svär, alla kistor den kvällen var tails även fast jag valde heads. Så här gick jag och lootade sen alla håll och kanter. Det var som jag tänkte. Jag kommer inte ihåg exakt, men jag måste ha gått från ett annat ställe med tanke på att kistorna är lootade redan. Ja, jag hittade det. Så jag kom alltså från Tunnel 5. Så majoriteten av den natten såg ut så här. Jag hyperfokuserade på golvet i klakerna och försökte undvika alla neighbors som går omkring här. Ja, där har vi en. Och här har vi huvudrätten av den kvällen. Det här pusslet som jag gjorde om och om igen. För att jag är av någon anledning jättesnål med mina sparningar i det här spelet. Huvudsaken är att jag hyperfokuserade så mycket de 10 timmarna att hela den här vägen som jag har tagit blev helt inbränd i mitt huvud. Jag var som en inprogrammerad robot, tryckte på samma saker om och om igen. Sprang förbi fiender i exakt samma intervaller. Och lootade i exakta ordningen och valde alltid heads. Även fast jag lovar, det var tails varenda gång. Men det minnet som var som allra mest inbränt från den natten var efter jag sparade här i Mayors Manor och kom hit till The Mayor. Så jag gjorde den här fighten så många gånger att den här låten som spelas under fighten var så inbränd i mitt huvud och i mina öron att hela den kommande dagen så hörde jag det i mitt huvud spelas om och om igen. Föreställ er den här låten som spelas på hög volym i ditt huvud i 12 timmars sträck. Det var hela dagen efteråt. Jag vill även minnas att när jag gick och la mig natten efter så hörde jag fortfarande låten, och jag vill minnas att i min drogade dröm så såg jag även jag vill minnas att jag såg både Osa och Mayor i drömmen. Jag kommer inte ihåg någonting av drömmen, jag kommer bara ihåg små visioner jag hade i den. Ja, det var ungefär sådär varenda försök gick också. Jag var ju kanske inte det mest klartänkta den natten. Så jäkla enkelt var det. Jag vill minnas att jag höll på med den här fighten hur mycket som helst. Fan, gamla Hjalmar var trash.
Så jag vill i alla fall försöka förklara vad jag såg framför mig efter jag gick här fram och tillbaka hela tiden. Enligt en läkare som jag pratade med ett tag senare så borde jag inte ha hallucinerat någonting, för tydligen så ska inte sertralinöverdos kunna ge hallucinationer. Först tror jag att han var dum i huvudet. Jag menar, kom igen nu, det var ju jag som överdoserade, inte han. Men jag tror han kan ha haft rätt, för jag tror inte jag riktigt hallucinerade riktigt. Men jag började fortfarande se saker. Inte liksom, alltså alltså psychedelic-aktiga hallucinationer. Det var inte liksom schizofrenivarning. Men jag såg fortfarande någonting, och jag tror det kan vara lite baserat på den här grönaktiga färgen i vattnet som jag såg om och om igen. För det jag började se framför mig det var The Green Hue från Fear and Hunger 1. Det vill säga voiden där gudarna håller till. Specifikt bilden som jag såg framför mig var Ending A-bilden från Fear and Hunger 2. Det vill säga när alla människor står sammankopplade into The Green Hue. Det absolut roligaste jag såg dock var, jag svär att någonstans där mellan stjärnorna så kunde jag se David Bowies ansikte. Jag kan inte beskriva det på ett annat sätt. Jag svär jag såg David Bowie. Ziggy Stardust var där någonstans uppe i rymden. Typ vi alla vet ju att Ziggy Stardust hänger där uppe. Det var verkligen som Book of Enlightenment i Fear and Hunger säger, you feel closer to enlightenment. Jag menar, jag såg ju för fan Ziggy Stardust. Let me play! Jag kan vara solo, men please. Något i annat hand eller så. Det är såhär, jag har ju fucking god. Sorry. My bad. Vad gör jag? Som sagt, jag var vaken ungefär 10 timmar och spelade Fear and Hunger 2 Termina. Jag ville i alla fall just då inte berätta det för mamma eller pappa. Jag kunde verkligen inte tänka mig att jag skulle förklara det här. Så jag försökte bara köra min vanliga morgonrutin. Jag gick och åt gröt, jag tvättade mig under armhålorna, jag borstade tänderna. Jag höll masken ganska bra, förutom det faktum att mina pupiller var gigantiska och jag skakade. Jag var säkert ganska röd i ögonen också. Framförallt så skakade jag supermycket fortfarande, vilket jag försökte hålla inne så mycket som det bara gick. Så jag gick för att vänta på bussen. Klev på bussen sen. Och så satte jag mig bredvid my man Tor. Han är med i de kommande Black Souls-videorna som jag hoppas kommer ut någon gång i framtiden. Han var med när vi spelade in ganska mycket Black Souls-content. Jag förklarade allt som hade hänt för han, samma sak som jag berättade för Leo Adam. Han märkte ju direkt att jag satt och skakade sönder. Men vi hade väldigt trevligt. Vi satt och grindade Clash Royale som vi gör varenda morgon som om ingenting var fel. Och det var riktigt trevligt faktiskt. Det var en nice distraction från det faktum att jag fortfarande trodde att det finns en chans att jag kommer på en hjärtattack. Vi gick till skolan, jag gick mot elevhälsan sen. För jag hade redan ett bokat möte med min skolkurator. När han väl kom till skolan så slösade ingen tid. Jag satte mig med honom direkt och förklarade allt som hade hänt de senaste 12 timmarna eller hur länge det kan ha varit. 12 räcker inte ens. Jag tog pillerna ungefär 2:30 dagen innan. Jag tror bestämt att det måste ha gått 19 timmar vid det här laget. Han hade inte jättemycket att säga förutom att han var väldigt orolig för min hälsa. Han tog mig till sjuksköterskan. Mitt blodtryck och min puls var totalt fucked. Mitt hjärta hade gått som en motor de senaste 10 timmarna. Jag tror faktiskt jag sa det ordagrant också. Min skolkurator ringde efter ambulansen. Han ringde även och informerade min pappa om det. Ambulansen kom till skolan. Jag blev inpackad fint. De lindade om mig i filtar, drog något bälte
över bålen eller vad det nu heter. De började fråga mig massa simpla frågor som vilken dag det var och sådana saker. Så de visste att jag fortfarande var här på planeten jorden. Jag tyckte ändå jag kunde svara på det relativt okej. De gjorde fler tester på mig och sen gav de mig satte dit en spruta med någon substans som skulle lugna ner mig på ett eller annat sätt. Mer än det vet jag inte. Men jag var fortfarande ganska lugn i huvudet. Jag kunde fortfarande inte riktigt se det ur perspektiv att det här var väldigt allvarligt. Men jag är förmodligen fortfarande ganska hög. Vi kom till sjukhuset. De rullade mig på bålen genom sjukhuset medan jag gjorde ett billjud. För jag är absolut 17 år gammal. De flyttade mig till ett rum där jag fick förflytta mig till en säng. Så låg jag där medan min pappa och min skolkurator satt där bredvid mig. Det kom in en doktor som gav mig någon snabb rundown på vad som hände i mitt huvud med alla kemikalier och sånt. Jag ska vara helt ärlig, jag lyssnade inte alls. Jag tänkte ordagrant i mitt huvud att jag tror jag har viktigare saker att tänka på. Men det var där mitt humör började sjunka. För effekterna började ju självklart minska vid det här laget. Och jag började tänka att det här är en ganska allvarlig situation som jag finner mig själv i. Speciellt nu när min pappa satt där bredvid mig och hade hört allting. Jag är inte bra på att förklara saker för mina föräldrar. Och jag är av den anledningen väldigt tacksam att min pappa inte förklarade någonting för mamma utan han sa åt mig att göra det istället. Vilket var väldigt svårt, men jag är glad att jag lyckades göra det. Min skolkurator sa någonting till mig innan han åkte tillbaka till skolan. Jag tror det han sa var: ingen vill må som du mår. Vad säger jag här? Jag låg nog på sjukhuset i cirka 5 timmar. Jag hade EKG på mig som skulle mäta puls och allt sånt. Jag fick ta massvis med blodprov behövde jag ta. Och även urinprov. Så jag drack vatten konstant de timmarna. Så efter ett tag så började jag gå på toa hur mycket som helst. Men det var fortfarande ganska lugnt var det. Jag låg och kollade på 20 Dog One. Shoutout till honom, han gör fett bra juryvideor. Fan vad kaffe gött. Jag blev sen kallad till BUP där jag fick prata med en vanliga psykolog som jag brukar prata med där. För jag har så fucking grov autism. Hon hade väldigt svårt att förstå varför jag skulle göra det här. Jag fick såna där väldigt liksom straightforward frågor. Som liksom, varför gjorde du det här? Och alla de sakerna. Hon förstod inte ens vad jag menade när jag berättade om att min Fear and Hunger video, vi hade filerna förlorade på jada. Min pappa behövde liksom försöka förklara det på ett mer boomeraktigt sätt. Nej, men hon fick mig helt enkelt att må dåligt över det, och jag är glad att hon gjorde det, för som sagt så hade jag svårt att förstå hur allvarlig situationen var. Hon bestämde i alla fall att jag inte ska åka hem. Jag skulle vara inlåst i BUPs anläggning där på sjukhuset. Så efter det så var jag inlåst där i ungefär 24 timmar. Lite som ett psykhus känns det som, jag får säga det för jag har varit där. De hade liksom fönster runt omkring, det var läkare där 24/7 som kunde se en. De konfiskerade mycket av vad du hade på dig så att du inte skulle kunna skada dig själv. Förutom att de glömde ta med ett bälte, vilket är någonting de ska tänka på i framtiden. De serverade mat flera gånger om dagen. Om det inte var för att det var helg så skulle de även ha skola tidigt på dagen för barn. Så det var faktiskt riktigt trevligt var det. Jag kände mig väldigt säker där. Att vara under konstant bevakning är inte så illa när du är risk att skada dig själv. Men jag och farsan var där i alla fall i ungefär ett dygn. Vi spelade i princip bara Labyrinth om och om igen. Och vi kollade lite på naturprogram. Så från och med den punkten så är mitt nya favoritdjur ökenlejon. Här berättade jag även för farsan om liksom att jag hörde Fear and Hunger musik i huvudet om och med när jag såg det i mina drömmar sen och allt sånt som jag sa tidigare.
Men en viktig sak som jag vill säga är att nu i efterhand när jag väl började lugna ner mig och sånt, och jag kunde gå tillbaka i huvudet och tänka var jag har varit någonstans under tiden som jag överdosade. Och jag kom fram till att det känns som att jag har gått igenom en hel metamorfos. Jag är i princip en helt ny person nu. Tankar att inte vilja leva har ju sen dess har de inte försvunnit. Men just där och då kändes det som att jag är bättre än så. Det här kommer aldrig vara ett problem igen. Jag tror farsan inte sov så jättemycket. För han kunde berätta sen att jag gjorde väldigt mycket ljud och rörde mig väldigt mycket när jag skulle sova. När jag vaknade så hade jag fortfarande väldigt stora pupiller och allt sånt. Som sagt så kunde jag dessutom må lite sämre över situationen. Med tanke på hur oroliga jag har gjort folk efter det här. Men alla läkare där var bra och maten var oftast ätlig i alla fall. Förutom den där vegetariska jävla paellan som de serverade till middag. Den var fan vidrig. Step up your game, bup. Men dagen efter så kom morsan dit. Vi satt i möten i några timmar och diskuterade hur vi ska hindra det här från att hända igen. När vi väl kom hem, vi hade familjevänner hemma hos oss. Jättetrevligt, jag är stolt över mina lilla systrar för de kunde sätta upp ett drakborgenspel utan att jag behövde säga till dem. Det får tårar i mina ögon alltså. Drakborgen är det bästa brädspel som någonsin gjorts alltså. När vi väl kom hem så berättade jag även det för några andra av de vuxna. Och där beskrev jag det som att jag har nu gått igenom en metamorfos. Jag är Hjalmar part 2. Nej men helt seriöst. Jag kände på riktigt som att det hade gått 100 år sedan senaste gången jag var här. Jag har varit på andra sidan universum och tillbaka. Jag har varit i The Green Hue från Fear and Hunger. Jag är... jag har sändat till New God. Jag är Almer nu. Nej okej. Jag ska sluta skämta. Kallt kaffe. Helt seriöst. Det kändes som att jag var bortom att inte vilja leva längre. Jag kunde se hela mitt liv ur ett helt nytt perspektiv efter det här. Och eftersom att det där skedde i mars och vi nu är i mitten av maj när jag spelar in just den här voiceovern, så kan jag confirma att mitt liv har varit mycket bättre sedan dess. Tun sahur. We are Charlie Kirk! We are Charlie Kirk! Så, frågan kvarstår. Nu några månader efteråt, hur går det för mig nu? Helt ärligt, jag kan ju inte säga att jag inte längre är helt deprimerad. Det är inte lika illa, det var väldigt länge sedan jag höll på att skära mig själv eller något sånt. Men jag kan fortfarande tappa livslusten och sånt. Det är bara att nu kan jag distrahera mig själv lättare än att ta massa serotonin. Jag har framförallt kommit igång med att gymma hur mycket som helst, för jag har kollat på för mycket Jojo, Baki och Kengan och Shura. Så min standard för en manlig kropp är lite fuckad. Men det är bara bra, då distraherar jag mig med någonting. Om man jämför högstadie jag och jag nu så är jag fan ut som en bodybuilder. Fråga Leo och Adam. Adam sa legit en gång till mig i matkön att det går snabbare på att vänta bakom mig för att det kommer ta längre tid att gå runt mig. Jag sitter fortfarande och försöker cleara min backlog på PlayStation. Du kan följa mig på PSN Profiles för att se vilka trophies jag får. Jag är fortfarande en avid trophy hunter. Just nu så försöker jag få platinumen på Rayman Legends, vilket jag tror jag kommer hålla på ett tag. Hur framtiden för den här kanalen kommer se ut är lite oklart. Jag har otroligt mycket planer. Det enda som jag vet att jag måste bli klar med är ju såklart våra Fear and Hunger playthroughs. Jag och Adam har diskuterat ungefär vilka endings, vilken ordning och vilka karaktärer vi ska spela som. Och sen obviously ska vi spela igenom Fear and Hunger 2. När den jävla uppdateringen kommer, då lovar jag att vi kommer spela sönder det. To be fair, solen kommer ju hinna ut exploderat förrän det händer, så... Som jag nämnde tidigare så har vi även väldigt gamla inspelningar när vi körde igenom stora delar av Black Souls.
Tyvärr så har jag inte hunnit redigerat det för jag la ner så mycket tid på ett Fear & Hunger avsnitt som inte blev av och därför är vi här. Det är dessutom väldigt låg kvalitet på de inspelningarna. Jag kommer förmodligen göra någonting av det, men det kommer förmodligen inte bli så många videor. Och då är det inte längre 3 diagnoserade idioter featuring Leon Nordstedt. Vi är typ 7 pers som sitter. Sen vill jag väldigt gärna grena ut till andra spel att spela på kanalen. Inte bara RPG Maker-spel. Ni såg Dead Cells footage tidigare i videon. Det är delvis för att jag vill väldigt gärna spela Dead Cells på den här kanalen. Jag klarade ju nyss 3 BC, så jag hade tänkt spela in när jag klarade 4 och 5 BC. Sen finns det jättemånga andra spel som jag älskar som jag hade kunnat spela. Framförallt så vill jag spela igenom mina favoritspel, det vill säga Metal Gear Solid-spelen. Då har jag ju även en ursäkt att spela igenom Splinter Cell-spelen också på kanalen. Det finns många andra spel jag hade kunnat spela, typ Soul-spelen. Bioshock hade jag väldigt gärna velat spela på kanalen, jag älskar Bioshock-spelen. Men jag vet inte när jag kommer ha tid för det, för jag måste locka in i skolan så att jag inte får F i alla ämnen. Säg att jag pratar om mina framtida studier här. För det första, för att ha time of recording så är det sommarlov alldeles strax. För det andra är anledningen som ni hörde i Black Access avsnitt 2. Viggo, jag är typ underkänt i matte. Men om ni vet något spel som ni vill se mig spela, då är det bara att skriva det i kommentarerna. Och nej Viggo, jag tänker inte spela Lalilulelo. Lalilulelo? What are you talking about? Men framförallt så behöver man inte längre vara orolig för min psykiska hälsa. Jag är fortfarande väldigt mentalt instabil. Men jag kommer ju aldrig kunna begå självmord nu med tanke på att jag kan inte ens bänka min egen kroppsvikten. Jag måste åtminstone kunna göra det. Och när jag väl kan göra det, då måste jag väl kunna ta 150 kilo i marklyft också. Och när jag väl kan det så kommer jag behöva ta det här i det och sen kommer jag behöva ta det här i det. Mitt nya motto i livet är: jag tränar, därför är jag. Jag är nu mycket mer säker på att jag kommer ha saker som jag kan distrahera mig med så att självmord aldrig blir ett problem igen. Och vi får inte glömma att Jacksepticeye ska vara med och producera en Bloodborne-film. Så den måste jag ju leva för att se. Och sen kommer en Sekiro anime ut också. Jag och Adam kommer fan äta gott. Och sen kommer en Elden Ring-film också. Jag och Adam kommer Hey yo, what the Att göra den här videon har varit lite av en mardröm. Inte ur det perspektivet att jag verkligen inte vill göra det. Jag ville verkligen göra den här videon. Mer i perspektivet att hela den här videon började med att jag kom hem tidigt från skolan och helt spontant satte mig och försökte ur minne återberätta hela mitt självmordsförsök. Det är därför hela början av videon låter så jävla dålig. För allt är helt unscripted. Jag försöker bara berätta allt ur minne samtidigt jag spelar Fear & Hunger 2. Då har vi inte ens börjat prata för mycket jag har lagt ner för att redigera den här videon. Och hur svårt det har varit att bara komma på hur jag ska göra den. Som säkert många har märkt så är det ju inte alls 4 månader sedan jag gjorde min senaste video. Nu är det 6 månader sedan jag gjorde den här videon. Förhoppningsvis så spelar jag in det här precis innan videon kommer ut. För jag vill få ut den här videon innan sommarlovet. Men hittills har det tagit 2 månader att göra hela den här videon. Det mest primära syftet med den här videon är att jag ska kunna få ut vad som händer med mig på ett sätt som jag är så absolut bekväm med som möjligt. Och jag har ju blivit helt förälskad i att göra videor och att redigera. Så det bästa som kan hända med den här videon är att någon som har varit eller är i samma position som jag var i ser den här och faktiskt ringer 90-101 istället för att försöka överdosera och ta sitt eget liv. Jag säger dock med full säkerhet att jag ångrar inte vad jag gjorde. Jag är på en så mycket bättre plats nu och jag gick igenom så mycket av den upplevelsen att jag ser mitt liv nu på ett helt annat sätt. Men snälla kontakta någon. Jag ber dig. Det är absolut inte lika läskigt att berätta det för någon när du väl kommer igång med det, det lovar jag. Om du känner att du inte har någon du kan kontakta så kommer det stå nummer i beskrivningen som du kan kontakta. Jag hoppas att synen jag har på min situation kan hjälpa någon i nöd.
Som ni säkert har fattat så tycker jag inte om att ta saker helt seriöst. Jag tycker allt är bättre om du skämtar om det. Jag har ju dock inte dragit hur många skämt som helst om en överdos. Nej, men fan försöker jag lura. Ni känner mig, ni vet exakt vad jag har gjort. Open letter till Miro Havrinen. Om du har med mer svensk dialog i framtida Termina updates, då kommer jag göra samma sak som kungen gör med Almer med dig. Everyone, get in the car! We're leaving this town now! Bam! What the? Impossible! This isn't the car! No! No! Bam! Herman! Herman! Yes, då tycker jag att vi är igång. Fan, ska vi göra ett intro eller? Hej, jag är värd Hjalmar Rosén och jag sitter bredvid min guide Adam Sjöqvist. Vi ska spela Fear and Hunger, som jag har fått höra ska vara typ ett av de läbbigaste spelen som finns. Jag har sett på när Adam spelat Fear and Hunger 2. Så jag vet lite hur det fungerar. Det ska vara en JRPG, så vet jag har fattat det.